och välkomna till en ny vlogg. Det var full fart i morse, men allting har gått jättesmidigt och nu är jag ute och går med vovvarna. Jag tänkte att ni skulle få hänga med på en vloggdag eller två. Massa saker ska hända och ikväll kör jag faktiskt igång ett livepass på Instabilen. Målet är ju här på YouTube, men man måste ju börja någonstans. Men snart så kan jag göra det också. Oj, vad soligt det blev. Jag tänkte hämta ut lite mediciner och sen så tänkte jag passa på när jag ändå är ute och far att köra ett löppass med Helix. Så det är bara att hänga med på den här dagen. Det kommer vara full fart hela dagen. Så, då är vi äntligen i skogen. Och det är dags att börja springa. Det ska bli så skönt. Det blir nog ett kortare pass för det är så sjukt snödigt. Men ja, skönt ska det bli i alla fall. Det var riktigt härligt och jag är så nöjd med att jag tog med mig Lilo också. Så att det var bra, lite kortare pass, det blev typ 2,5 kilometer. Passade perfekt. Nu ska jag hämta mediciner, sen blir jag hem och käka lunch på mig och bovisarna. Wow, tiden bara flög fram. Nu är vi uppe i skogen för att köra ett grymt intervallpass med konståkningstjejerna. Och sen efter det så ska jag åka lite själv. Och sen efter det så har jag en löpgrupp till med konståkarna. Och sen efter det är det dags för mitt korpass som går live! Det ska bli jättespännande. Så vilken underbart, härligt intensiv dag. Hunnit med så mycket. Så det känns så kul att ha så många nya roliga grejer på gång. Och jag kommer berätta allt för er sen så småningom. Jag ska vara med. Tack så tjena!
Och så kör vi små pulsar. Härligt. Börja hitta magen. Vi kör 5, 4, 3, 2. Håll kvar. Vi kör 3. Bra. Vi kör 2. Och 1. Bra. Så möter vi motsatt knä och armbåge. Lugnt och fint. Jag brukar säga att man ska tänka sig att man ligger på en surfbräda. Så att man inte rycker och sliter för mycket. För då vet ni, då hamnar man i vattnet. Hello. Och här får vi lite sällskap. Så, varsågod. Några stycken till. Lugnt och fint. Härligt. Tänkte avsluta vloggen här och jag måste bara få säga att jag är så otroligt glad och tacksam över hur många det var som hängde på mitt första corepass live på Instagram. Och mitt mål, jag jobbar mot det, det är att vi ska kunna köra passen här på YouTube, för att det blir ju faktiskt ett lite bättre format att göra det på. Men ja, jättekul, jag har haft en intensiv dag, mina onsdagar är alltid jätteintensiva, men det är kul också. Jag har hunnit med egen träning och jobb och ja, super nöjd helt enkelt. Men hörni, hjälp mig gärna mot mitt mål att gilla, kommentera och prenumerera. Får jättegärna sprida min kanal också. Hörni, ni är bara fantastiska. Tack för att ni finns.